Golf 26, exakt samma som vi hade. Funktionen f av x är lika med x upphöjt till 2 minus x. Vi skulle beräkna f av 1, f av 0, f av negativ 4. Och så är det 5, man där. Och 0 där och negativ 4 där. De är x-värde olika. Olika x-värde menar jag. Så vi kan läsa den genom att sätta in x-värdet till funktionen. Alltså 5 upphöjt till 2 minus 5. Så har vi 25 minus 5. Prioriteringsregel. Exponenterna först. Så har vi 20. B. Så har vi f av 0. Det betyder att x är 0. Så 0 upphöjt till 2. Minus 0 behöver vi inte räkna egentligen. Det är 0. Och sen D. Ni ser inte det. C. F av negativ 4. Så har vi negativ 4 i parentes. Upphöjt till 2. Alltså hela x är negativ 4. Så det måste vara hela negativ 4 är upphöjt till 2. Och sen minus negativ 4. Så har vi negativ 4 gånger negativ 4. Så har vi positiv 16. Och sen har vi positiv. Negativ och negativ. Den här 2 som är negativa bredvid varandra. Så är det positiv 4. Så har vi 20.